Det gick att spela in också. Så. Nice. Testing, testing. Oj. Aj. Oj, nej, men själv. Det stänger jag. Då ska vi se här. Chatt får man även det pausat, hoppas jag. Skriv någonting i chatten. Perfekt. Är du inloggad som... En av inlagarna är som jag själv. Ja, det var jag. Ja, det spelar ingen roll. Jag har också chatten uppe så. Ja, det är det. Jag ska dra upp intäcker också. Okej, har vi några tittare på en gång? Nej. Jo, en har vi. Woohoo. Shit. Där ja. Sanners, hej hej. Så, idag ska vi testa att livestreama Counter Surveillance. Se hur det går. Så man får så färskt content som möjligt. Går du färdig, Gaben? Har du något du måste fixa med? Nej, jag är nog färdig nu. Hoppas jag. Coolt. We are live. Det är konstigt. Man brukar se hur många som... Ja. Jag ser ingenting. Ja, ja. Vi kör väl på. Ja, det är bara att köra. Så, välkomna till dagens avsnitt av Counter Surveillance. Eller avsnitt, idag blir det en live show som sagt. Och dagens tema är den nya konsolen Cipher. Precis, troligtvis det, i alla fall ett av de starkare korten i senaste packet. Och definitivt det som det har blivit mest snack kring. Ja. Och för de som inte vet så är det en konsol som kostar 5, ger 2 mem. Och en gång per tur när man encounterar en is så kan man sänka sin handsize med 1 och reducera en is till cirka 0. Så man betalar typ ingenting för att göra jättemycket. Och det är väl det som gör den så stark. Ja, exakt. Rätt bra matte bakom det. Den lilla nackdelen är väl att den kostar 5 att installera. Vilket är dyrare än typ någon konsol som någonsin har spelats på hög nivå. Ja, Nexus. Det är väl undantaget. Ja, men Nexus är lite speciell. Den är ju brytare också. Mm. Men ja, absolut. Men Cipher, tillsammans med möjligheten att instaparasita saker så är det nästan en liknande effekt, men en ännu starkare. Ja, precis. Parasite är väl en av de största synergierna. Eftersom man bara kan instant killa is. Precis. Men även Anarchs Fixed Breakers som redan är väldigt starka. Ja, man går igenom mycket jobb i is för noll med jogg. Att man noll har ju blivit en grej också, på något specifikt. Mm. Ja, precis. Så funkar ju väldigt bra i Shaper med möjligheten att använda self-modifying code för att hämta sina parasiter och clone chips för att ta tillbaka dem. Ja, men till och med Criminals testar jag ju ut en hel del, har jag sett. Den har ju ganska bra synergi med Mongoose och den hjälper Criminals med stora codegates, vilka har varit deras ban i. Ja, precis. Den har synergi med Criminals dåliga breakers för att de slipper betala så mycket för att använda dem. Ja, framförallt codegates som de har haft så mycket problem med länge. Mm. Precis. Upplägget ikväll kommer bli att vi först kommer testa och spela några games med Cipher för att se
visa lite grann exakt hur den fungerar i olika matchups. Och efter det så kommer vi testa att spela Corp och be att få spela mot Sifu. Och se om vi har en chans att hantera den. Precis, för det har varit... Folk är ganska uppgivna över att spela Corp nu. Det har varit svårt en bra tid nu och i stort sett bara CTM som har haft riktigt bra resultat. Och nu när... Det är väl... Vi är väl många som tycker att det är en konsol som inte behövdes. Anark är redan väldigt starka. Och de är väldigt bra på att göra Corps is irrelevanta. Och nu får de bara någonting som hjälper dem ännu mer med det. Ja, jag kan inte ansla med om att Anarkerna var väl inte riktigt de som behövde någonting just nu. Men å andra sidan så tror jag absolut inte att det är omöjligt att spela Corp nu. Även om det är svårt, så... Nej, det tror inte jag heller. Jag tror man bara måste anpassa sig. Rusha fungerar definitivt mot en konsol som kostar 5. Mm. Så snabbare lekar är ett sätt att hantera det på. Många subs. För subsen försvinner ju inte. Så Spiderweb, Minor och liknande. Mm. Oförstörbar is också. Som eller osänkbar is som... Arkitekt, Lotusfield och även vad heter den? Magnet som inte går att parasita. Mm, just det. Nackdelen med den är att jag går igenom den gratis ändå. Ja, exakt. Sen kommer det nya is också som inte går att sänka. Det kommer en barriär om jag minns rätt som inte går att sänka. Mm. Och det kommer säkert andra svar också som inte har revilat sen. Det är någonting som det verkar som att de ofta försöker göra, att de släpper ett hårt kort och sen så släpper de counters ett par pack senare. Mm. Så att de ger korten en chans, visar vad de går för och sen folk en chans att göra någonting åt det. Ja, det är bara att kolla på Aron Maron som kom nu. Aron Maron. Som, De kommer bli spiken i kistan för CTM. Nej. Ja, precis. Men det kommer definitivt vara en motgång för CTM och det är bra. Ja, absolut. Och framförallt när man passar på att lyfta fram Criminal som en bra counter mot CTM. Om det nu blir en bra counter, det får vi se. Det kanske blir ett framtida projekt att speltesta. Mm-hmm. Fråga från Slacken. Har vi satt att vi spelar ANR? Har vi gjort det på streamen? Nej. Det borde vi göra så folk hittar hit. Yes. Check säger att det har vi inte. Fixar. Det var jättebra att ni såg till. Och om ni har några frågor eller så under kvällen medan vi spelar, eller tycker att vi gör dumma saker eller att vi säger fel saker, så säg till i chatten. Så då vill vi komma med ett konstruktivt gensvar. Det var tydligen svårare än vad det borde. Så, nu kanske. Sätt ett Netrunner, fanns inte med. Yes! Woho! Great success. Nice. Victor har ställt upp och ska spela mot oss. Kommer han göra det på en gång när vi kör Runner eller är det bara när vi ska köra Corp? Jag tänker att han kan köra mot oss när vi ska köra Corp. Mm. Så kan vi hitta lite ovetande offer. Ja. Det kanske inte är så ovetande att folk spelar med siffror nu. Nej. Däremot så vet jag inte om man kanske kan säga till att vi streamar. Nej, då blir folk bara nervösa. Ja. Titta. Nu har vi ett game. Vi kan börja med den här wizard-listan. Ja, nu ser. Sänder ju det här till mig. Va? Jag gick in och spectatade, men jag kom på att du sänder ju det här till mig på Skype. Mm. Jag tror att se det hemma. Ja. Så listan är... vi snodde den från den här Is for Broken-listan. Vi kör med
Standard Anarch-pengar med Liberated Account och Daily Cast. Heap Breakers. Och Parasite Recursion i stort sett. Ja, och en klott som vi också kan recurra eftersom vi har Clone Chips, vilket kan vara väldigt bra i vissa matchups. Precis. Typ CI som blir mer och mer populär. Yes. Men jag tror att vi vill ha lite mer draw och kanske oklumpigare ekonomi. Så jag tror vi mullrar den här, va? Ja. Ja. Titta, då fick vi Sure Gamble och Daily Cast i alla fall. Och ett Clone Chip som är bra att ha när vi väl hittar parasiter. Mm-hmm. Vi gjorde lite små modifikationer på lekarna. Den körde 3 siffror och det tyckte vi var lite överdrivet för att oddsen att man blir av med den är inte jättehöga. Och det är inte så att man behöver den direkt i starten. Och så bytte vi ut en David mot en till Employee Strike. Ja, en sån Strike är väldigt bra mot CTN till exempel. Han börjar defensivt och isar båda två, då kan vi ta det lugnt. Och titta, där har vi redan våran siffror. Så. Perfekt. Bara sätta upp pengar. Vi har ju redan ganska många brytare. Allting som är fullt och face-checka nästan, om vi skulle slänga de där två. Nu kan vi nästan bara dra, eftersom att vi kan slänga dem i heapen i alla fall. Precis, jag tänker om vi drar överdrar så vi kan slänga de två så kan vi börja face-checka i så att vi tvingar honom att ressa saker vi kan döda det sen. För det är ju fortfarande ett problem med Parasite att man måste ha isen ressad. Så installera Daily Cast här. Ja, mer pengar. För både Ultra och Black Orchestra är riktigt dyra, men även om man bara ska bryta en gång med dem så kommer det kosta en hel del. Och så när man börjar remote på en gång, de är förmodligen ganska medvetna om att vi kör Cipher. Och hoppas kanske kunna rusha oss. Så det vi skulle kunna göra nu är antingen att installera Cipher och springa. Nej, det är en dum idé förresten. Det blir dyrt att komma igenom. Jag skulle springa på remoten första klicket så att man kan klicka igenom sig vad det nu skulle kunna vara. Ja, det är bra mot HB. Se om den... Launch campaign. Den trash vi gärna. Så noll pengar vi... för att den har 5 pengar alltid värt. Precis. Kan vi fortsätta dra? Slams. Kommer kanske inte vara superrelevant den här matchupen, men det är fortfarande skönt då många nu spelar mycket Friends in High Places. Ja, den är kanske förmodligen minst 2 Friends. Speciellt när man kör Launch campaign. Den är ganska bra att få tillbaka med Friends för att få tillbaka lite pengar. Så vi kan nog räkna med det. Så 2 klick. Vad gör vi? Vi kommer ju vilja installera Parasite sen, så cyberfiden kommer ju vara bra. Det finns ju en fri att man alltid ska installera saker på den runden om man ska använda dem bara. Precis. Cloneship kommer direkt berätta vad vi kör, men det är väl inte någon hemlighet. Installera Cloneship och ta en peng? Ja. Om inte vi installerar slums när vi ändå har tid. Jo, det kan vi göra. Vi får ju ändå 4 pengar nästa runda, så då har vi 10. Jag skulle nästan gå på R&D den här rundan, tror jag. Bara kolla på en gång för att se vad det är för is och se om vi kan döda den sen. Eftersom vi har en medium så är vi redo att köra på R&D om vi får möjligheten. Ja, absolut. Jag tror inte han kommer resa, men... Då får vi en access istället. Det är inte heller så dåligt. Kan vi slumma den där? Jag tycker att chatten vill ha fullscreen eller slippa se Windows-sakerna. Jag antar att det är Ctrl plus igen. Kommer inte ihåg. Ja, nej, jag tror han bara ville att vi skulle zooma. Det är Nu får vi en sån där också. Man får vara lite försiktig mot HB också, eftersom att de har R-clockdown. Så att lägga ner alla breakers kanske är riskfyllt. Ja, om vi kommer behöva dem. Mm. En Black Orchestra kan ju vara bra att ha säker, för att det är säkert folk som splashar Lotus-filen.
Ja, så är det. F11 för fullskärm, det kan du köra. Yes. Så sista klicket. Jag är inte jättesugen på att installera någon av de här sakerna. Nej, kanske lägga ner Black Orchestra för säkerhets skull. Nej, det känns onödigt. David, bra. Förhoppningsvis kommer jag aldrig behöva använda den, men fungerar väl som backup. Tur att vi har David. Där kom nästa. Parasit nu skulle vara trevligt. Ja. Installera sig för att ta pengar kanske. Ja, arkitekt är lite jobbig också. Ja, betala tre varje gång. Yeah. Ja, vi har väl inte ens någon mimik i leken va? Nej. Usch. Nej, jag har spelat lite med MK Ultra i Max. Den är inte fantastisk att behöva byta arkitekt med flera gånger. Nej. Frågan är vad vi vill göra här. Ska vi springa på remoten och tvinga lite rest i alla fall? Ja, det är väl lika bra. Investerat mycket i is. Så jag tror inte vi kommer igenom, men... Hade vi inte en... Nej, det var de andra som vann. Tippi var den andra vi inte hade. Där borde vi spela Tivat Wars istället såklart. Ja, installera. Jag släpper den där. Ja. Ja, det är förmodligen en executive. Nej, vad heter den? Sales team. Där fick vi en parasit till slut. Ja. Frågan är vad vi gör. Vi skulle kunna lägga parasiten där. Och springa. Och då kan vi fortfarande insta-parasita någonting. Om vi först tar bort Vanilla. Ja, nu vill vi egentligen använda CyberFeeder innan vi installerar parasiten. Just det. Då börjar vi få dåligt med klick dock. Men jag tror inte att det är hela världen. Nej. Bara värst vi kan springa in med ett klick kvar. Eller, vi har inga viktiga program så. Nej, vi förlorar en David, men vi kommer ändå bara en counter på den. Det kan vara så att Fairchild vi 3 är ju jobbig. för han restade inte den förut. Fairchild 3 kan vi ju döda med en Parasite. Ja, en ja. Om han har två jobbiga isar. Ja, men ja, precis. Men då Springer kostar det igenom. väldigt mycket pengar för honom, så jag tror nästan att jag tror vi kan köra på det. Ja, jag har alltid valt att jacka ur också. Pew. Det var den. Dödar vi den här då? Ja, det måste vi. Väl. Vi kan. Annars kommer vi inte igenom nästa. Vill vi fortsätta? Det är säkert en underrun. Ja, det värsta skulle vara en Fairchild 3, men värt för att få en agenda. I och för sig, vi förlorar typ inget på den. Vi förlorar Slums och David. På en Fairchild. Ja, just det, Slumsen tar vi först.
tre handsize. Det skulle ha varit en Cerebral Overwriter där. Ja, precis. Det hade varit något. Det är nu Punitive Counter-Strike kommer. Nej, det har han inte råd med. Det var inte. Nej, inte två stycken. Skulle vi kunna springa en gång på HQ? Ja, han har inga pengar. Eller ja, inte pengar nog att resa någonting läskigt i alla fall. Friends and I Places, springer vi en gång till eller börjar vi dra och ta pengar igen? Pengar vill vi ha. Vi kan ju dra med när vi har ingen snabba sätt att tillbaka pengar. Vi har använt kost typ. Ja, ta tre pengar kanske. Ja, jäkla arkitekten kommer bli svindyr att gå igenom. Vad installerar han upp nu? Varför kör leken Ultra istället för Mimic? Jag tror han kör massa injekt. Där så, jag har bara hittat en Parasite va? Borde ju spela ut. Ska vi ta bort taggen eller? Det måste vi nästan. Ja just det, ja det måste vi. Nu får de pengar. Vad tror vi att det är för upgrade på den? Är det CVS eller? Eller Betty. Då fick vi en Parasit. Perfekt. Springa HQ. Ja. Fast då måste vi parasita hans Vanilla. Den är inte jätterolig att spendera en parasit på. Nej. Faktiskt. Ska vi dra lite till kanske? Alltså han kommer ju vilja låta kampanjen ligga där i två runder till. Så det kanske är nice att kolla HQ lite grann. Ja, sant. Okej då. Vi spelar ändå en gratis Parasite på runda, alltså. Eller med peddlern. Undrar vad man kan tänkas ha där. Ja, ingenting som vi inte kan döda, tänkte säga. Det kan vara en arkitekt. Hade det varit en arkitekt så hade han nog restat direkt. Så det tror jag vi kan räkna med att inte. Kanske en Fairchild 3. Ja. Perfekt. Egentligen så skulle vi kunna... Ja, spring. Fortsätt. Och han fortsätter fundera, så det får man ju tro att han har antingen saker som han inte vill få trasha där. Eller... Slums. Mer agendor. Ja, de där är jättesköna att slumsa för de gör ju massa pengar. Sådär. Perfekt. Oj, 6 poäng. Nej, för det kändes där som att det borde finnas lite... Det fanns mer i HQ kanske än vad det borde göra, men det kändes som att det borde finnas saker där. Och speciellt när vi har slums så vi kan trasha saker och wizard. Ja, precis. Det kändes lite värt att passa på när man kunde. Nej, en pre-strike. Bara vänt. Typiskt. Skulle kunna springa HQ och Force and Res. Ja. Fast han kanske inte har kvar mer än HQ. Jag skulle vilja ha lite pengar så att vi kan börja pressa R&D också. Ja, men dra två och klicka för pengar kanske. Oj, den är en meter. Än att klicka för pengar. Snäppet bättre. Så, vi har fortfarande inte installerat en enda brytare. Jo, skulle nej. Skulle vi kunna springa på remoten?
och klicka Turing och döda Ichi. Eller bara gå igenom Ichi och döda Turing. Eller döda det han reser framför. Vi kommer ju komma igenom. Ja, det är lika bra. Och är det inte... En till ABT är tråkigt. Och det finns två till kvar i spel. Ja, precis. Är det inte en agenda så är det någonting som man vill... Ja, pengar antagligen. Så det är nog värt i vilket fall. Det är tungt att resa is när man vet att det kommer dö. Ska vi döda Turing istället, va? Ja, för Eli behöver bara klicka en subrutin på. En? Vi har inga program. Eli? Nej, jag menar Ichi. Vi klickar den och så dödar vi Turing. Sen kommer du ha med den där. Ska vi klicka? Klicka tracen. Annars kommer man göra sitt brain till. Inte hela vägen. MBT? Vad fasen? Åh nej. Åh nej. Vad är det? Utan som kommer nu. Har du ingen news? Nej. Men Leon beta-test. Ja, vad roligt. Jag hoppas att gör det. Det är annars en rolig counter. Jag kommer inte ihåg exakt wording, men vi kan kolla den efteråt sen. Det är om runner har trashat någonting så är det en double, kostar ett, trace två, vill jag minnas, trasha två icke-program. Det hade varit perfekt där för honom. Ja. Vänta, vi trashade inte. Nej, just det. Ja, han försökte kanske. Ja, det är ju en riktigt rolig kombo. Det har jag inte ens tänkt på i HB. Jag kommer inte ihåg vem du var som... Som nämnde den. Undra om det var Ravn. Som tyckte att det var... Vågat att köra en ABT här. Men han känner sig väl desperat, antar jag. Ja, det kan jag väl förstå. Det var inte jättebra. Vi måste väl kolla, antar jag. Nej. Och han la den på HQ. Mumbad och Friends är ganska tråkigt ihop också. Vad sa du, har den en på Q? Han la den, ja. Då har den förmodligen något annars som lagt en par rundi. Vad slänger vi? Ja, bra fråga. Nej, den där kommer vi att spela nästa runda typ. I would worse. Jag antar. Vi har ju allting vi behöver nästan. Ja, det har vi. Parasite och sen två Parasites till. Springer vi på den där eller? Eller springer vi på HQ? Vi dödar väl... Spelar Parasite på Eli och springer med. Ja. För Ichi, det är bara att klicka tracen. Härligt. Det var en bra runda. Om man inte installerar något nu så blir det väl nästan... Spring HQ. Tror du det? Tror du inte det? Ska vi inte ta en runda och andas och spela Liberated, ta lite pengar och spela Deja Vu och ta tillbaka två parasiter? Jo, kanske, men jag skulle vilja dra efter fler clone chips också. Ja, vi har bara ett kvar. Just det. Ja.
Jag tror han har antingen som man kan biotika ut. Och då kommer han vilja ha. Jag tror att vi ska tvinga en res på Håker. Gör Jag sakta ner honom lite. Värsta som kan hända är arkitekt. Ja, men den kostar ändå. Vi har ju ändå allt vi behöver för att bryta den. Frågan är om vi ska studsa. Jag tror det. Installera Liberated, ta Liberated, plocka upp parasiter. Ja, du kan då klicka Liberated två gånger och spara på det revunna. Ja, sant. Nu när vi förlorar ett klick på att springa. Vad gör vi nu? Springer vi remoten? Det måste ju vara en bit, va? Annars skulle han inte gissa HQ, väl? Han kanske tror att vi har slut på parasiter. Alltså, i handen. Testa och springa remoten och se vad han reser. Inget. Jo. Fan vad med vanilla som har. Nu ska vi se, vi har tre klick. Det är fortfarande inte bra. Debu, Parasite, Spring. Okej, då har vi. Då måste vi ta Tracen. Ja. Men frågan om i och för sig. Han kommer inte vilja boosta. Nej, jag tror det är värt det faktiskt. Klicka inte fel nu. Stackars MK Ultra. Ja, verkligen. Blandar han in dem, man tror. Victor undrar varför vi trashade den ABT-ade vanillen på HQ med parasit istället för att spara parasiten. För att vi fortfarande inte har dragit någon av våra. Vad heter den? Paperclips. Vad gör vi? Drar vi? Ja, vi är inte under något hot. Tömma Liberated, va? Nej, vi har inte springit på Åke som dess, Victor, men han ressade ju Eli som sinkade oss. Och sen så fick vi saker som vi kände var viktigare att göra på remoten. Ja, men det kanske var onödigt. Han har nog rätt. Vi spelar Peddler. Ja, vi spelar Peddler. Titta, en clone ship. Perfekt. Så. Frågan är om vi försöker ta bort hans remote eller om vi springer på HQ och. Ja, vi kommer ju lätt in i remoten. Det känns som att det inte är en agenda för han vet att vi alltid springer på remoten. Eller? Ja, det är han sant, kommer va? Ju vilja biotika ut sina agendor, känns som. Fast han tog inte tillbaka biotik med. Men om vi säger, pengar är någonting vi har, det som vi har en liberated till. Mm. Så det vi kan göra är ju att faktiskt börja testa och gå på R&D. Vi kan ju installera medium, köra på R&D. Ja, jag tänkte på ultran. Ja. Vi kan ju också sätta upp för att göra det nästa runda. Bara kasta ut Liberated och börja klicka den. Liberated, klicka två, installera medium. Klicka ja, den har... kan vi göra. Ja, installera en och klicka två, så installera medium nästa runda kanske. På sådana sätt får vi mer ut ur cyberfeeden om vi installerar medium den här runden. Gör så. Cyberfeeden? En del åtminstone. Vad sa du? Cyberfeeden har gjort en del hittills. Jag tror att jag glömt den flera gånger.
Ja, kanske, men de gånger jag har tänkt på det så har du inte glömt det i alla fall. Så vad kostar arkitekt att bryta? Om vi Tre springer en gång. stål. Så fem kommer att kosta första gången. Och då har vi råd att ta ut clone ship och hämta upp en parasite och döda isen bakom. Jag tänker om vi springer klick ett. Ja. Då kan vi klicka igenom. Eller, behöver inte vi klicka kanske ska igenom. Springa, vi kanske ska ta pengar först förresten. Ja, och gör få det. Honom att vilja resa. För att göra något elakt så kan vi döda isen. För han vet inte att vi har ett clone ship på... Nej. Peddler. Det är nu vi springer in i en snär. Har vi sett för influens ens? Ingen alls, va? Det är orolig. Ingen spelar snär i HB, jag lovar. Just det, Cyberfeeder. Tack. Nej, varför slumsar du inte? Ja. Ah. Där springer vi en gång till för att få en counter? Det gör vi, va? Ja. Springer klick ett. Vill inte ta... Vill inte dra två kort, säkerhetskul? Vad skulle det vara? Sneer? Nej. Okej. Spring på. Cobra. Nej, den kan man faktiskt bryta. Det är sant. Det kunde vi ha dött av förra gången. Batty Cobra. Turing Hedge Fund. Vill vi lägga ut klott? Vi vet att hon har en biotic. Kan vi nästan göra, dra ett till och sen lägga ut klott. Ja, med discount. Titta, där kommer vår paperclip. Just in time. De sista fem korten har två paperclips. Nu vill vi springa, eller? Ja, parasit först. Nej! Oh. Undrar vart den hamnar. Archives. Klicka 3, spring. Det måste vara den han la där, eller hur? Jag klickar 3, spring rätt. Vad har vi i hypen? Vad har vi för pengar kort kvar i leken? Har vi några? Det är bara fyra kort så vi kan ganska lätt hitta om vi har några kvar. Vi har en short gamble. Jag tror att vi har... Nej, noll liberator accounts. Vi har en short gamble. Fan vad lite pengar den här leken har. Jag tror ändå det är värt att dra efter short gamble. Okej. Okay. Just det. För det är fyra klick och dra Nej. Alla fyra korten. Jag kanske såg fel. Nej, den är där. Det är fyra klick för att dra alla
för att ta fyra pengar och du fyra klick för att dra alla kort. Om det inte var en short gamble som också ger fyra pengar. Åh nej. Det är lite isparande kan man tänka sig. Vanillas everywhere. Fuck. Vi fick just lite hett tips i chatten. Ja. Dra det sista ändå. Vad är det då? Jag vet inte. Okej, det märker vi. That's great. Perfekt. Bra. Ja, då vinner vi. Klicka två, installera Cyberfeeder och använda som recurring credits för att betala för breakers. Ja. Oh. Typ. Just det, glömde jag. Det kommer ju vara bra. När vi måste betala för två architects. Vi bryter dem ju för två tekniskt sett. Om vi använder en credit per. Så nu springer vi klicka ett och hoppas på att vi vinner. Annars kommer det bli tungt. Japp. Yep. Här är tre arkitekt. Då går jag hem. Öka ut, ta pengar, spring nästa runda igen. Åh oh, nej! Okej, det är lugnt. Jag trodde det var food. Nu är frågan. Ta tre, spring R&D. Nej, ska vi inte installera Parasite på? Ska vi inte bryta den med? Paperclip, har vi råd med den ens? I fem, okej. Okay. Kommer tjäna för dig längden, tror jag. Men om det finns så mycket längden kvar. Han vinner ju nästa runda. Vad då är det? Biotic. Men vi har ju klott. Right. Det är ju CVS som ligger där. Jaha. Det kan det faktiskt vara. Men då har han, Johan har precis råd då. Fan, vi skulle ha spelat EMP Strike som precis inte hade råd. Ja. Oh-oh. Fan. Nej! RFG-ade du den inte? Saksam. Nej, han vinner inte. Vad gör vi då? Jag har en credit. Känns som en agenda i remoten. Alltså vi kan ju bara köra en suicide run. Nu ska vi se. Jo, det är två. Fast nej. Hade han haft en agenda så hade han ju skårat den. Det beror på vad det är för agenda. Är det en 3-2 så hade han skårat den. Det är två 3-2 kvar. Och en food. Precis, men han kan inte ha installerat en 3-2 för då hade han skårat den förra rundan. Ja. Så han kan inte vinna med den här remoten. Eller du tänker en 4-2 som han ska biotika och skåra? Jag tror inte han har fler 4-2. Inte jag heller. Så vi tar 4 credits och hoppas på att han inte drar. Vi bryter R&D för... massor. 5. Inklusive Cyberfeeders. Vi skulle kunna installera Parasite på HQ. Springa. Nej, det låter jättedåligt. Jag känner mig lite uppgiven här. Ja, då är det att ta 4 och vänta. Han vinner ju inte. Det tror jag att han gör. Ursäkta. Han hade ju en biotik på handen. Han var rädd för klott på...
Han kanske trodde vi hade en klott på Peddler. Mm. Sånt. Ah, ja, men Seifer är uppenbarligen ett dåligt kort. Ja. Natural lever fortfarande, man kan vinna som korp. I alla fall om runden spelar dumt som vi gjorde. Men gjorde vi det då? Lite tror jag. Vi dödade ju massor med is. Okej, okay, ja, det var det jag var rädd för. Oj, varför känner jag sig 100% säker på att vinna med remoten? Jaha. Det är fortfarande mindre chans än 99%, men... Ja, precis. Lärde vi oss något? Ja, ett sifferkast. Nu prövar vi Kate-leken. Okej, vad har Kate-leken för fördelar jämfört med Wizard-leken? Den kör Levy, antar jag. Så den har mer recursion. Precis. Den SMC. Som gör det lättare att hitta den första... Precis. Vamp är ett bra kort och indexing. Just det. Oj, det gör det. En sak dock, eftersom vi bara har en Parasite så är vi jättekänsliga mot Arc Lockdown. Mm, nu spelar han i Earth Hub, så jag tror inte att han kommer ha någon. Det tror inte jag heller. Det jag mullar efter är Magnopus. Shit, chatten går crazy nu. Kändis show den här. Oj, oj, oj. Så nu tänker jag att vi kör gamble, installerar same old self-modifying code och Beth. Inte casts. Jag tänker att vi kan hämta Mopus. Eller med. I och för sig kanske vi vill. Jo, jag tänker att vi vill hämta Mopus. Varför då? Jag tror det är för långsamt. Vi möter kanske till Russian. Mm. Han kanske vill biotika ut en agenda också. Måste kunna hota klott. Ja. Så, gamble. Beth. Beth är bra för tidigt. Okej då, gör så. Jag hade gjort så oavsett vad du sa. Anonymous tape. Är det power shutdown combo det här kanske? Då är det ännu viktigare att se till att han inte får någon breaking news. Har du någon plastgrid då i den här tråkiga shapeleken? Nej. Bra. Jag har Citadel Sanctuary dock. Mm. Ja, men det är bra. Och det där är säkert en Sensi typ. Mm. Det är en Sensi typ. Gud vad jobbigt att betala för det. Nu är frågan om vi ska installera Mopo som börjar masha den, eller om vi vill ha den där ute för att kunna hota klott. Jag tror det. Nice. Cast. Cast eller Earthrise? Cast. Nästa Earthrise. Ja. Kanske de här nästa båda två. Mm, men vi måste ha 3 credits när vi slutar turnen så att vi kan hota. Tänker så. Credit. Ja, det kommer inte ha. Jag tror att vi drar ett. Installerar Earthrise. Eller, drar ett och ser vad det är. Om det är Mopus så, eller SMC så installerar vi det. Mm. Vamp kan vara bra. Men Earthrise tar jag credit. Kasta siffror. Ja. Oj, oj, oj.
måste vara en nybörjare. Inte alls två i Worlds. Så, vi tar den. Ja. Om det vill man verkligen inte att de har. Yippie. Ta credit, installera cast. Eller credit, credit. Employee strike. Credit cast, employee strike. Har vi inte råd med. Då går man ner på flytt. Ja, just vi är ändå ingen. Ja. Credit cast, inte. Ja, gör det. Kasta. Men du lagar någon. Sorry. Ja. Kör väl Archangels, men de får vi se till att döda. Ja. Inte är ju superbra i den här matchupen. Ja. För deras barriers kommer typ vara vanilla så resistors, så. Ser jag chip. Det är bra, men discount. Kolla så att det inte är en Sensi. Ja, eller Astro. Ja. Kasta Mimic. Ja. Kasta Strike. Okej. Det är du som är Shaper-spelaren. Jag har inte spelat jättemycket Shaper senaste typ halvåret. Jag vill inte installera jättemycket assets. Så. Men titta. Sure Gamble Earthrise. Ja. Och så kanske installera. Undrar om jag ens kommer behöva den här. Archangel skulle det väl vara. Jo, men installera den. Annars kommer den resten sen. Det är det vi ska testa i. Ja, det med. Hur nervösa borde vi börja bli för kombo nu? Han är 20, halva leken in. Inget, han har ingen breaking news. Och vi har klott. Det är skönt. Så nu skulle jag kunna installera Clone Ship, spela indexing. Eller hur? Så kan vi parasita hans quandary eller vad det nu är. Jag tror inte att han har något biffigt. Nej, och är det något biffigt så har vi ändå siffror. Okej. Ja, just det. Nu blir det kul. Vad vill vi inte ge honom? Sådär typ. Jag tror inte att det spelar så stor roll. Kommer ändå försöka dra allt det här så fort som möjligt. Ja, vår prioritet nu borde väl vara att försöka stoppa honom från att skåra breaking uses. Ja. Att han får pengar är nog skitsamma. Jag tror vi kan slänga Mimic och installera en Atman på noll. Vad är det värsta han kan ha? Obra. Nu tar vi klott. Gött. Nu måste spela mid-seasons. Finns väl inget vi kan göra ändå. Ska vi springa på hockey? Så man börjar lägga ut agendor. Gött. Igen? Ja, eller... Ja.
Längre quality time. Ja. Han har vi inte råd med. Hur många kort har han dragit nu sen vi spelade vår senaste index? Alla. Så, indexing? Japp. Yep. I heard you like indexing, så... So. Här får du... Japp, yep. Då har vi det. EG. Ingen kommer ihåg om jag spelar mot Kate längre. Eller Klotten nästan. Jag confirmade att vi är bäst spelare i världen. Eller tekniskt sett skrev om Gaben, men jag tar också äran. Den här matchen sjunker inte verkligen Sifers grej. Ja, Sifer gjorde ju ingenting den här matchen. Förutom att draina oss på 5 pengar. Ja. Men fick spöra Björken på stream i alla fall. Det... Ja. Alltid något. Ska vi spela lite korp? Vill Viktor spela? Ja, nej, visst. Han var visst streamen nyss i alla fall. Så Viktor hoppar in och spelar mot oss. Kasta in en snare så vinner vi förresten. Vi kanske kan börja med den direkt då. Fan, han kanske fortfarande hör det här. Jag vet inte. Han har inte svarat. Jag kan pinga honom på säkerhets skull. Hjärt. Ja, han kommer in. Yes. Så ska vi köra potatoes. Ja, gör det. Det är en rolig streken. Då får du säga till mig hur jag ska spela, för jag har ingen aning. Mm. Och det här är en version som går ännu mer mot prison än den version jag spelade innan. Så det är verkligen det enda målet. Mm. Härligt. Ja. Vad letar vi efter i en öppningshand? Pengar, inga agendor förutom möjligtvis en hock. Is. Det här ser väl rätt bra ut. Och då skulle öppningen vara Celebrity Gift och komma in på hockey, antar jag. Ja. Alternativt om man väntar en runda med Celebrity Gift för att kunna lägga ner Kominer på åka utan att han vet om att det är den. Sant. Och Dataminer R&D kanske är bra. Mm. Och sen dra ett kort så du får fullt. Du borde ha gjort det först, nästa gång. Ja, men det har varit ganska bra ändå. Ja. Vi har ingen mot att visa en food. Han får gärna försöka springa in och ta det. Yes. Och nu spelar han Cipher i sin lila lek. Han kommer också spela med Aaron Maron, antar jag. Beth. Tar vi massa pengar ändå? Ja. Okej. Okay. En food är inte jättefarligt att visa. Nej, jag menade mer på för Beth. Jaha. Klicks. Det bästa är om vi kan hålla oss mellan 10 och 15 så han får dra ett kort extra per runda. Okej. Okay. Det är som vi inte försöker döda dem på en runda, utan vi försöker bara göra jämn skada hela tiden. Så gör ingen om han sitter och drar kort. Exakt. Okej, okay. Där purgear vi direkt, eller? Ja. Vad lägger vi ner? En Jackson som vi blandar in med varandra Jackson. Yes. Oj, vad kort han drar. Bra kort, Aron. Mm.
Lägger vi ut den där direkt? Ja, för vi kommer dra massa friends, så då är det lika bra att den ligger i trashen. Dra ett kort först. Ja. Så, perfekt. Lägg ner den innan på Breaky Bay. Så om man springer den så restar vi båda. Yes. Perfekt. Hoppas vi drar en Friends nu, så kan vi installera dem igen. Nej! Titta! Perfekt. Så installera den. Precis. Och sen gör du en smiley i chatten. Och så restar vi det där, precis. Vad har vi träffat för saker i hans, från hans R&D? Nej, det har vi inte gjort när han har en... Jo, en special order, tror jag. Om man inte kastar den själv. Två siffror, det kanske alla han spelar. Ja, det är det nog. Han kan faktiskt göra en tredje om man bara byter av. Han kommer nog springa om vi lägger ut hocken. Det tror jag också. Och då får han ändå öppet en öppen server. Så dra ett kort, se vad vi får. Yes. Dra ja. Till och lägga ut Jackson. Så kan vi slänga ner... Alternativt spela en hedge och lägga ut Jackson och få någon att försöka springa på den. Då får han ju klick. Just det. Och drar vi till och spelar Jackson, då får vi lägga ner... Lägga ut Jackson och dra två kort, så kan vi slänga lite agendor. Ja, så kan man göra. Smart. Det är ett trick som jag lärde mig för ett tag. Food i första hand. Och sen ta fitaren också. Tror du det? Ja, vi kanske vill ha den i R&D, ja. Ja. Han borde väl inte spela. Tyvärr är vi inga chocks där inne. Så Jackson och agendorna? Ja, Friends är kul att blanda in, men ja, Jackson är just det. Tre. Fast vi behöver blanda in agendorna. Annars kommer han studsa HQ-vis och Siphonus. Kan ju Friends ut Jackson dock. Det kan man. Och vi har ju inga andra mål. Ja, men blanda in Friends och Agen. Har vi visens? Just det. Men den där striken är lite jobbig, känner jag. Mm. Nu kan vi spela Hedge och installera en is här, så går vi ner på 14. Det du kan göra är att lägga hocken bakom en DNA. Det är sant. För han springer igenom DNA för att ta hocken, så gör det ingenting. Vill vi ha den här på en central? Eller vill vi ha den på... Vänta till vi får upp en bioethic? Jag tror, lägg den på HQ så måste han jacka ur om han säger för oss igenom och komma in med. Just det. Just det. Han kommer säkert försöka hitta sin Mongo så fort han kan, men... Ja, inte purge än. Det är värt en annan credit för vi ska få scoren och... Ja, absolut. Speciellt när vi blir av med strike också. Ja. Just det, fan. Nu får han ju bouncea något. Ja. Ressa. Hock. Ja, nu hann jag inte. Jo. Nej. Hock. Nu är ingen lock. Gött.
Fördelen nu är att TapWare med typ värdelös. Och sen kan vi inte resta DNA. Tre headshots. Skulle ha hockat honom. Lägg kommando på HQ och klicka på credits så försöker vi få av en hedge nästa runda. Mm. Han har inte sett kommando heller så ingen aning om det. Han tror statistiskt sett så borde det vara data med. Vi har båda medium i. Perfekt. Ja, den är död. Mm. Intressant var att spela ut fem och inte springa. Ja. Vi vill nog inte visa den handen för han kommer bara springa och ta våra saker då. Undrar om vi ens vill ta pengar. Du tror han kommer siphona? Han har ju lagt ut sig med allting. Det känns rätt upplagt för en siphon. Ja, det gör det. Det man skulle kunna göra. Okej. Okay. Purcha. Ja, det kan man göra. Medan vi. Men han kommer inte få pengar på att ta, känns som. Vi vill inte dra så mycket heller här. Nej, det var lite. Nej. Dra ett till och se om vi hittar någon ny is. Eller någonting roligt. Snare. Ja, lägg den i remoten, ta en credit. Det är bakom DNA, ja, eller? Ja, låtsas att vi skyddar den. Och slänga en hedgefund, kanske. Eller gift. Eller nej, ta en hedgefund så har vi options. Jag tror inte vi kommer spela alla hedgefunds så snabbt. Hock. Kom igen, Fital. Känns onödigt att accessa där. Jag tror det också. Mm. Som tur är kan jag inte pressa R&D så hårt. Han har två siphons i binden. Jag tror att vi kan börja bara försöka klicka upp. Och sen snart spelas gift. Ja, ta tre credits och spela gift kanske. Eller ta tre credits och slänga en gift. Mm. Och spela nästa runda. Förhoppningsvis så drar vi en is. Ja. Nej, vad synd. Oj. Ja. Good enough. Ja. Alltså springer han igen med ett kort. Han har ett klick kvar också. Why you do this, Victor? Sen drar han kort. Hur många siphons är det i binnen? Två. Mm. Vi skulle ju kunna ta bort paperclip. Har vi några? Nej, det har inga. Ingen alls. Nej. Okej, okay, men spela gift. Ska vi ta bort någon av resurserna? Jag tror credit hedge fund. Ska vi lägga en hock bakom DNA-tracken nästa runda? Någon har ju pengar att bryta den namn. Och bryta. Oj, oj, oj. Det var okej att han bara fick igen. Mm. Nu får vi en is att lägga på HQ också. Mm. Det är rätt bra.
Och dessutom en i som vi kan sänka mycket pengar i för att slippa siphon. Mm. Där kommer en sån där också. Ja, installera över snären så vi kan blanda in den om vi vill. Installera den här på HK. Ja. Och. Edge? Ja, eller dra ett kort. Det måste man göra först ju. Ja, ta Hedge då. Om du känner dig bättre. Ja. Ja, det är alltid så här det går med PU. Folk springer runt dit som har förlorat. Okej, nu vet han om den, men det är kanske lika bra. Your remote. Lägger vi ut den här också? Ja, testa. Tråkigt om man studsar varann is någonstans. Känns inte som att det gör så mycket om man... Eller, en siphon är väl tråkigt, men... Ja, ja men gör det. Se vad man gör. Har inga siphons. Nu väntade vi aslänge så då vet man att det är ganska säkert. Ja. Det var väldigt intressant i... tror det var Run Last Click som intervjuade Dan på Worlds, Dan Dargenia. Och han pratade om hur viktigt det var att alltid planera sin tur innan så att man ja. Vet exakt, så att man alltid oberoende av vad man drar och så vidare spelar ut sin turn lika snabbt. Ja, för att precis. När man stannar upp och väntar om det kommer någonting som man inte väntade sig så så är det en tell. Mm. Så långt har jag aldrig tänkt. Se vad han studsar, vi har R&D i sin, jag har inget val. Så, hoppas vi inte förlorar på R&D. Men tre hockeykanter är nice när han bara har fyra kort kvar. Kom igen. Han kan inte trasha någonting heller. Så när vi har lagt ner Datamine så är det stort sett klart. Ja, han bara vet ifall jag tycker. Den måste han ju trasha. Han ska ha mycket tur för att komma ur det här. Han behöver hitta båda de två foodsen som är kvar typ, eller en food och en fitan. Har du inte Felotic också? Jo. Det är lugnt, den litar jag på. Den blir aldrig stulen eller? Nej. Hello. Mongols. Han har ju 25 nu. Ja, nu kan han inte springa R&D mer. Så nu måste vi bara fixa den. Okej. Yes. Vi fick inte se så mycket siffror tyvärr. Inte den här matchen heller. Men det är väl antagligen också, säger väl också någonting egentligen. Att man försöker den här attackera runnen så man, har man tur så lyckas man ta bort siffror. Ben spelade Power Shutdown Boom med is som redan är styrka 0. Så på sätt och vis så ser vi ju ändå siffror ha effekt. Nackdelen kör med bara styrka 0 i är att Parasites och att man 0 blir väldigt bra fortfarande. Mm. Jo, så är det. Men den har ju på andra sidan kan ju vinna väldigt fort. Ja. Vi får se om man vill ställa upp på något mer. Eller om man tröttnar eller...
Men typ Icewall kanske är bättre nu. För den är lika svår att bryta som en firewall, typ. Vi kanske bara ska... Ja, titta. Ska vi köra... Vi kan köra en CTM. Enda skillnaden jag har gjort i CTM-listan är att jag tog ut... Ska vi se så att det är rätt här. Tours, en psycho, en snatch and grab. Yes, jag tog ut en... Mumba Virtual Tour för en snatch and grab mot Aron. Oj, jag har redan Ah. startat. ja. Det här är en bra hand. Spännande. Ja, det där är jättebra start. Sensi Bankers och en is till HQ. Han kommer inte Men vilja face-checka. du kommer bara vilja lägga ut en asset gången, eller hur? Nej, han kommer Eller lägga. inte springa på assets i början i alla fall, tror jag. Cream brukar sätta upp tur 1. Ändå brukar det, men lila jag kanske inte det. Frågan är om man vågar chansa på att trasha båda och clear tag. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Jag tror jag skulle göra båda i rätt. Kommer det legwork? Ja, precis. Han tar pengar. Skönt, bli av med foden. Där. Så där kan man också dra. En tur. Här ser det bra ut. Skyddar vi Sansi. Kan vi lägga ut en pad och så kan vi... Man skulle kunna lägga en 12 buff på Archives. Men jag tror inte att det är värt. Nej, det tror jag inte heller. Så ta en credit på sista. Ja, eller Skulle dra ett kunna kort dra innan och ett. se om du får en is för Archives. Nej. Kan lägga ut. Ja, lägger ut padden. Att de börjar ticka stil som möjligt. Yes. Han tar hand om den direkt. Det är nog rätt. Ja, medan han har lite pengar som tickar också. Ja, precis. Har vi den på handen? Perfekt. Kan lägga ut en Jackson också. Kan man få trasha den om man vill? Som att vi har en till. Ja, den är väldigt dyr och trash. Ja, han gör det. Det är lite jobbigt scenario där, för att när man väl blir tillåten att accessa Jackson så brukar man oftast inse att korpen inte bryr sig så mycket om den, för att de Nej, ofta har exakt. en Jackson. Ska vi bara Sluta topdecka använda. en hard hitting news också? Han slutar på en tag alltså. Ja, inte så mycket roligt vi kan göra med det tyvärr, men ja, vi kan testa att dra ett till. Så jag tror Hedge Fund och Archangel på R&D. Ja, han spelar ju medium också tror jag, så. Ja. Riktigt bra innerst. Oh. Stackaren. Ja, han spelar förmodligen en till, men vi får blanda in det där sen. Snodde hans Aron. Vi borde dragit först såklart. Lägg ut Jackson.
Vi har ju lite saker som vi vill blanda in faktiskt. Typ Sensi Bankers Jackson. Varför har han kvar? Fast jag såg inte att han tog inte. Jo. Jaha, han gjorde det efter. Ah, ja. Okej. Inte så mycket att göra åt nu. Det blir lite knepigare nu. Nej, men lägg Breaking News bakom en tolbuff och så trashar jag honom nästa runda. Det kan vi inte. Det är det som är hela grejen. Just det. Fan. OP criminals. Dominerar metat. Knepigt det blev nu. Ja, den där vill vi ha ute på remote i vilket fall. Och så vill vi ha två is på HQ. Nästa gång börjar vi dra med Jackson. Eller om vi ska shuffla in saker direkt. Eller score food bakom. Undrar om man kör inside job, du kanske vill lägga Turnpiken framför. Gör så här. Ja, det blev väldigt konstigt med Aron i spel nu. Ja. Jag hotar på något sätt förutom att börja score. Varför har du case? Fan kommer börja. Nej, det kanske är dumt. Jag lägger på en pad istället. Säga att vi tänkte att han skulle snikta. Ja, nu har vi inte scorat någon agenda så... Okej, jag fick massa pengar därifrån. Vi borde köra tillbaka saker. Ja, frågan är om vi ska försöka bli av med Aron innan vi ens skårar saker. Känns som det kan bli en fälla som hon fastnar i dock. Fan vad störande. Ja. Vad jag vill göra med alla grejer. Talbot Parandi. Så han får för sig börja gräva med medium och hoppas han kan studsa våra saker. Kati har ju verkligen varit värd den här matchen. Ja, när han kan skydda den med Aron är det ju riktigt trevligt. Ska vi försöka rusha Jag tror remoten? nästan det.
Där kom den. Ja, man har inga pengar, det är bra. Kommer typ aldrig få använda Psychographics. Nej. Använda här dem alltså. Ja, du menar han borde spara dem för att ta bort våra tags och ja, det borde han göra. Har det till newsskydd och så vidare. Jag tror att vi shufflar tillbaka Snatch and Grab. Sensei. Jackson. Ja. Nämen. Frågan är om vi lägger den på server 8 för att få honom att... Fast jag vet inte, det ger inte så mycket. Jag vill få honom att spendera sina pengar. Han spelar väldigt passivt nu. Vilket han antagligen borde. Och nu har han sin decoder ute också. Vi kanske ska lägga den i remoten då, så han får springa igenom tollbooth. Ja, gör det. Låtsas att det är Astrid. För en Astro hade verkligen varit bra för oss att scora just nu. När vi har fotscorer så här tidigt. Ja, exakt. Criminals är inte kända för att kunna stoppa facit vansinne. Han biter inte. Nej. Frågan är om vi försöker shuffla in fler assets bara. Direkt. Om vi inte vill dra först och se om vi kan hitta någon agenda för någon superfattig. Så nu kommer han inte komma in. Så hittar vi en 3-2 så var det guld. Fan. Jag vet inte, ska vi försöka scora två, tre breaking news? Två breaking news. Vi vill nog, jag tror... Det ger honom massa arm value. Dra med Jackson, se om vi kan hitta en 3-2 som vi försöker scora och sen börjar vi fast advansa breaking news. Vad fan? Okej. Okay. Sweeps, slang, tråkiga saker. Eller lägg ut sista Jackson så kan vi shuffla in massa saker. Ja, det kan vi göra i sig. Frank kanske... Shuffla in först, shuffla in först. Med en andra Jax. Shuffla in först med en andra Jax. Ja, ah, du tänker så. Då kan vi kasta i alla fall en breaking news. En kan vi kasta. EOI kommer vi nog inte få så mycket användning för. Turnpike. Du har en till EOI. Det är i och för sig bra. Du har en till EOI. Ja. Ah. Men frågan är om vi ska ha kvar en. Jag tror inte det. Jag tror att vi slänger båda dem. Ja. Jag tror inte vi kommer vinna på det i alla fall. Usch, jobbigt det blev. Han har 12 på Katti också. Men det är kul att du får se vad faktiskt Aron Maron gör emot. Sådär, nu... Snyggt. Åh, jäklar. Ja. Men det här är jättebra. Vad gör han? Varför är det här jättebra? Vad ska han göra? Det är bara, eller vad menar du? Eller är det bra att han springer på Jackson igen? Ja. Ja. Han går så låg på credit. Han är väl i och för sig stressad. Låter vi honom trasha? Eller använder vi? Jo, vi låter honom väl trasha. Då går han ner på en credit och tar en tank. Men då får vi inte tillbaka den. Ja, det är värt. Man kommer ändå inte komma upp på 8. Upp på 8? Ja, precis. Vi kan ju ha det inne hos honom. Ja.
Så gör vi så här istället. Jag hade menat så, men då. Okej. Sådär. Dra ett kort, va? Så du inte har så många agendor på hand. Bra idé. Jag var uppenbart sarkastisk. Där kom den. Ja, men... Det sög ju. Pappa vill ju resa i alla fall. Den andra också, va? Vill vi det? Nej, kanske jag inte. Jag har ju bara 3 pengar. Ja, 16. Kommer han work nu kanske? Det var snyggt. Nu får ni alla jävla Aaron counter som behöver för att ta bort alla tags. Oh, allt. Nej, det får han inte. Yes! Nej. Ja. Han har pengar nog att ta bort dem sist. Nej, ja, han kan inte ta bort alla. Yes. Varför kan han inte det? Han har inte klick nog. Han behöver bara 2 klickar när han gör dem. Jaha, titta, fan. Eller skit. Jäkligt snyggt, ja. Alltså, lägg ut en ny 12 trash of femmen som är... Lägg en ny 12 boost där. Och bil bakom här. Bil. Ja. Hoppas han inte hittar en agenda nu då. No. Och så kan jag klara dem. Och så den. Och så studsar igen den, ja. Ja, han har ju så tur är bara 4 poäng ändå, så han måste hitta 2 agender till för att vinna. Lite jobbigt här, för vi vill inte riktigt slösa tid just nu på purge heller. Men tapworm är ju riktigt mycket pengar, även om det är 2 per runda bara. Vi får ju bort medium och tapworm, så jag tror att det är värt här. Ja, han har inte råd att komma in i remoten ändå. Jo, han har siffror. Just det, han är ingen breaker för den där, nej. Det borde vara lugnt, ja. Vi måste skåra. Vet du vad vi skulle kunna göra? Nej. Advance, advance. Jag hoppas han inte snor den och sen vinner med breaking news. Kommer han inte snor den då? Då hoppas att han inte har sin. Han kan ju fortfarande betala igenom. Ge mer pengar. Då börjar han springa igenom 12 2 gånger.
Ja, det kan han ju inte göra med Sifu. Men i och för sig, tar han Kati så kommer han ju in. Nej, okej. Vi måste skåra. Det betyder att han kan springa igenom Turnpike två gånger. Det är ingen bra. Det är som är dåligt. Sådär, ja. Ja. Vad tar vi bort? Aaron? Jag funderar. Det är han taggad? Ja. Men han kommer kunna springa på R&D igen. Så Aaron så kommer han vara taggad när han slutar. Men han får två runs till nu. I och för sig så kan vi trigga Archangel igen. Jag tror nästan vi måste ta bort en medium, eller? Ja, gör det. Ser man andra Aron innan han accessar nu. Tar vi bort Aron annars eller? Tror. Jag tror också det. Det, ja. Då kommer han sluta med nej. Två tag. Nej! Nej, just han kan göra under en counter. Nej, det var inte det han gjorde. Nej, han bröt. Japp. Yep. Skräpis. Verkligen. Det ni inte vet dock är att vi kan sätta upp två Archangels. Ja. Jag tror att vi måste göra det. Eller en IP-block också. Trace 3. Där vill vi nog göra. Vi har inte sett en enda. Inte en Sansan. Inte en Closed Accounts. Closed Accounts har vi i och för sig inte kunnat använda. Men ändå. En Sansan hade varit trevligt. Sansan har varit jättebra. Har du två eller tre? Två. Ingen bra. Vad har vi kvar för agendor? Vi har Astro, vi har en GFI och vi har en Breaking News. Right. Nej. Astro, GFI och en bil. Mm. Det är ingen bra alls. Jag menar, det är lugnt. Ja, men jag räknar ut att alltså där det skulle gå. Ja. Han slutar taggad nu också. Fast kan vi strunta i att purge här? Det kan vi inte, va? Tror inte det, va? Men kommer de förbi? Kommer han in i R&D ens? Han bryter Archangel för ett.
Då måste han betala 3 för den där. Och han får inte vara taggad innan. Eller vänta. Jo. Vi borde trasha Katie kanske. Och Aaron och hon. Borde trasha allt han har. Och minst det 2 lägger ut en till bankers eller något. Eller purcha. Någon av dem. Ja, okej då. Jag tror purge va? Ja, annars kommer han komma in på något sätt och så vinner han. 3 nya accesser är lite för mycket just nu. IMO. Nu är han ju fattig dock. Vi har fortfarande 12 buff på remoten, eller hur? Mm. Så sweeps, installera bankers, installera en till Archangel. Har han sett nästa kort? Gör han det? Jag tror det. Jag har inte dragit. Ja, då har han. Och så är det sweeps, bankers. Och spelar bankers någon roll ens? Archangel på R&D. Eller ska vi dra ett? Ja, gör det. Den ska installeras. Mm. Och Archangel på R&D. Ja. Eller bara pop-up. Han måste klara dem. Mm. Tjänar fortfarande rätt bra pengar på det. Ja, absolut. Men vi får använda sensi. Ja. Peregrine är sämst emot Archangel. Mm. Please no. Jag tror att han kanske har sett det där också. Jag tror att det är en sån. Då. Vad gör vi nu då? 3 sensor slutar jag med. Closed account, Sansan i remote. Inte Astro direkt. Men varför? Nu kan den komma in. Han kan väl komma in i HQ ännu lättare. Kommer han in i remoten från 0 pengar? Credit, credit, credit. Nej, inside job. Closed account ska spelas i alla fall. Har han någon mer siphon? Ja. Ja, nej men, kör Sansa. Ja, eller du med spela sweeps, eller? Det är sant, det räcker med 8 pengar. Fast, kommer han försöka ta sig in i hockey, tror du? Kanske.
Jag har inget att förlora på att ta en kredit istället. Siphon gör att vi inte kommer kunna resa Sansan. Om vi inte resar Sansan när han springer, vilket vi vill göra. Ja, och sen har vi Bankers. Mm. Jag tror det här var rätt. Även om det kanske inte spelar någon som heter dem. Kommer han ta tre och köra som Siphon, tror. Legwork är typ det tråkigaste just nu. Ja, men han har spelat en legwork. Tror han kör flera. Mm. Och spelar han legwork så... Ja, i och för sig. Han kan klicka för tre och spela legwork. Här restar vi Sansan, eller hur? Tog du en credit? Va? En credit för... Måste vi det? Tyvärr. Nu måste han trasha Bankers. Mm. Alternativt Snow Astro. Alternativt trasha Sansan. Ja. Det är inte vad som är bäst för han. Förmodligen trasha Bankers. Och så förlorar han alla sina pengar. Jo, det kan. Det finns en food och en bil. Jag det är bara 8 kort kvar nu. Det här är definitivt sista som händer, eller hur? Där. Nej, jag förstår. Fantastiskt. Oh. Ja. Det var spännande. Det hade ju sett helt annorlunda ut om jag inte var dum i huvudet och missade att han tog en tagg mot Aron. Ja. Vi spelade ju runt det med Breaking News hela tiden. Alltså vi hade ju kunnat spela Breaking News bakom Tolbooth flera gånger om man inte hade haft Aron. Och bara trasha resurser och så. Men ja. Men Aron var ju bra i alla fall mot CTM. Ja, verkligen. Mm. Tyst i chatten. Ja. Är ni vakna? Nej. Det är ingen som kollar längre. Mer runner, tycker Ravner. Tycker? Ravner. Kate the Wizard. Cambro också. Eller så sa han att han var vaken. Varför är han? Kate the Wizard. Jag tycker vi ska testa Kate igen. Hoppas vi möter någon som kör med is.
Som har mer än styrka 0. Ja, det är rätt ytterligare. Jag tror inte det är riktigt 30 sek. Men... Okej. Okay. Viktor är ledsen i chatten. Eller ångest, eller vad det är. Ingen mopus. Det betyder mull. Ingen mopus, ingen draw. Ja, fast dubbla... Okej då, mull. Titta, mycket bättre. Draw är bra. Så hur startar ni nu? Self-mode. Draw credit. Credit, self-mode. Varför inte daily casts? För att du har inte råd med sådär. Seems good. Här är det bästa som finns. Trycka 4 gånger på Mopus varje gång. 5 är väl bättre? Mm. Sant. Du är en vis mam. You bet, yeah. Ingen bet? Nej, jag har lite kortare som vi kan kasta, typ Citadel och så vidare. Vi drar lite till. Den kan vara bra. Mm. Den har jag lite pengar. Mopus Strike, installera Colony kanske. Fast Colony, kommer jag använda den ens? Jag tror inte det. Kör du Fansites? Nej. Det är bäst för att sälja GFI och om man är måste in någonstans. Ja. Slängs. Vad gör vi på sista klicket då? Vad brukar man göra med en OPCP? Sa inte du att du inte var shaper-spelare? Du vet ju precis vad man ska göra. Ja, jag såg någon annan köra. Jag anade ett mönster. Så det brukade börja med vad var det, Opus Opus. De sista två. Jag tror det var Opus Opus igen. Det kan vara en ABT och han har Jackson på handen. Är det ditt hjärta som klappar? Ja. Nervöst. Kommer det. Kom in och brainstorm. Vi hade kunnat spela Vamp. Ja. Det kan vara rätt smart. Faktiskt. Så har de säkert en vanilla eller någonting, men ändå. Oj. Mm. Jag tror vi fortsätter, va? Ja. Vamp. Vamp? Han har säkert en next där. Indexing? Ja. Nu spelar jag inte shaper. Nej, nu, men... Tre pengar, dags att göra saker. Springa överallt. Inte dumt. Det var tråkiga saker. Men om det där är en ABT så lägg is underst. Mm. Ja.
mycket hockey på sista. Ja, det finns väl inget för tre credits som är hemskt. Nej. Endrun. Famous last words. Ja, precis. Får nu vad vi slänger dock. Den där. Okej. Istället för klart. Ja, klart vill vi installera. Det här är jobbigt. Nu har vi Atma 0 och siffror i alla fall. Så kan vi sätta upp för en ny indexing. Vi vill installera den nästa gång. Ja. Kanske ska slänga klotten då. Han kommer ju vilja scora food som sista antar jag. Han har kommit två av de fem korten ner bara. Det här är dåligt. För nu kommer han spela Betty. Ja, vi kommer inte komma in i den där remoten mer, så nu måste vi nästan låsa den dit. Eller vi kommer väl komma in, men det kommer vara livsfarligt. Ja, cast bet. Skårar han en agenda nu så börjar det bli jobbigt. Ja. Ska vi hoppas att han inte har någon i handen eller? Det vi skulle kunna göra nu är att vampa. Men han har jävla sales team. Ja. Han kan ju ha biotic på handen. Fast jag tror inte han redan har en till biotic och en 3-2 va? Jag tror inte han har mer agendor. Vi väntar lite. Eller indexar. Hur många kort har vi kommit ner i varandra? Tre. Något sånt. Så vi kan nog vänta en till runda med indexa. Jag vill göra. Lika bra att lägga ut den gratis va? Jag funderar på vad vi ska göra mer. Indexing. Det jag skulle vilja göra är att vampa och sen gå och döda Betty. Kommer vi förbi den innersta isen? Du menar att spela? Är det barriären eller Colgate han har längst in? Colgate som vi skulle kunna spela. Men då behöver vi också. Men du tycker Clownship och sen indexing? Jag vet inte, han har mycket pengar och is. Och siffror hjälper bara en run. Men det enda vi inte kan klicka är Fairchild. Jag tror vi måste få honom att spendera pengar. I och för sig, han kan ju fan vinna med det han har där. Jag tror vi måste göra något. Fast vi vet ju att det är en Adonis i remoten. Gör vi? Han installerar väl det med. Ja, du är helt rätt. Alternativ size i R&D. Indexing. Nej, det är en attackare som håller på att göra stryk. Mm-hmm.
Ja, nej. Vi kommer ju springa på R&D. Va? Vi kommer väl springa på R&D. Så Han climb verkar chip inte ha springer några agent. i. Eller indexing. Vi vill inte waste en indexing kanske. Är det waste då? Nej, vi kör. Nu ska jag skriva all good tillbaka. Ja, jag tänkte exakt så. Nej, Ram, det är inte André. André skulle aldrig erkänna att jag alltid vinner mot honom, även om det är sant. Kanske somnar medan vi hjälper honom bort. Next silver. Min kul. Men hur dyrt är det med inte av cirka ett? Ja, visserligen. Men då waste vi ett clone chip på inte. Det blir ändå dyrt som fan. Vi ska hämta den, det kostar två att installera. Så det blir fem att bryta den med inte. Eller hämta en parasite. Så gör vi det nästa istället. Kanske. Så att vi inte behöver använda. Nej, det är bara dumt. Det var inget. Hämta en parasite och döda den. Kill it with parasite. Då kan vi inte bryta nästa is. Vi kan klicka nästa is. Inte om det är en arkitekt. Nej. En arkitekt nu skulle vara jättedåligt. Ja, det skulle vara döden. Och Fairchild är också jobbig. Jag tror vi jackar. Nej, inte åker det inget. Förutom mer next. Just det. Ja, Levi kommer inte. Ja. Ja, Levi kommer inte behöva använda. Vi har nog förlorat innan det. Eller på nytt. Nu är... Ingen jätteöverraskning kanske. Nej. Det är jobbigt här. Vad fan ska vi göra? Spela Wizard. Vi kan hämta en Parasite så att en av Next Season dör. Det är nog en bra idé. Vi startar. Jaha, du tänkte göra det. Det är nog buss igen. Nej, ta en Parasite. På R&D. Ja, Opus. Och så springer vi R&D. Vill vi inte ha pengar innan? Nej, vi behöver klicka mer. Han borde låta oss gå igenom här, det är bara en single access. Han leder med 6-0. No! Ja, vilken jävla. Ja, vad roligt att den kommer vara jättejobbig. Den trace 3 dock bara med ett link. Och det är bara en subrutin som är farlig, eller hur? Ja, Ender Run, fast den har vi link för också. Två, remove a virus in the heap from the game. Den är sådär bra. Ja, det är två bara, okej då. Ja, låt han fire där. Så det kommer kosta en credit plus den betalar.
Hur kommer han inte upp? Sex blir det väl bara? Om man betalar fyra. Ja, det är denna min buss. Då betalar vi väl fem. Ja. The tide has turned. Typ. Det där är jättebra. Vi får ju till och med mer pengar än han per runda. I alla fall i en runda. Nu försöker han vinna där. Tror du det? Ah, han drog en agenda menar du? Eller försöker han lura oss? Ja, vi kommer ju in så. Lägg sci-sci på remoten bara. Men Betty. Äsch. Utside game. Vi kan vampa. Mm. Hur ska du komma igenom två is där? Två is? Vi vampar bara. Okej då. Jag tror mer att du skulle vampa för att vinna sci-sci game. Är det bra då? Eller försöker vi ta den? Ja, att om vi vampar för att bryta så måste vi använda Cipher väl? Ja, ingen ja. Barrier. Så då kommer vi inte igenom hans remote. Nej, men han vinner inte den här gången. Nej. Men jag vet inte om det hjälper oss. Lämna upp ett heller. Nej. Nej. Spring remoten. Det var chans. Sci-sci på remote spring. Vinn sci-game. Det som kan hända dock är att om vi vampar så kan vi lyckas dra ett clone chip och då kan vi döda Max Gold och då gör inte hans bett någonting. Ja, det kan jag. Så vampar jag nog en bättre idé. Mm. Det är större chansen än på tre. Alltså. Vad kastar vi då då? Jag tror inte vi kommer in och använda Mopus så mycket, men... Det beror på om vi lyckas snor den här gamen eller inte. Osh. Hur ska vi komma in nu, hade du tänkt? Var det du som skulle använda... Ja, det här hjälpte ju ingenting. Nej. Eller? Jo, eller? Nej, vi har för lite pengar. Kommer inte förbi både. Nej. Döda isen i alla fall. Kommer inte använda chatta gaming. Vi skulle ha sprungit förra rundan. Ska vi se vem det är.
Nu frågar jag sig riktigt bra ting. Vad menar du, Victor? Det var jag som hade rätt. Ja, väldigt kändis stream idag. Både Benny och Laurie. Vad menar du, Victor? Hade inte min plan fungerat? Jaha, du citerar utan citationstecken. Det var dåligt skrivet, Victor. Kan man kicka folk från kanalen eller? Det finns saker som är oacceptabla. Det är svårt att prata om hur man ska spela samtidigt som man spelar, märker jag. En del av koncentrationen försvinner. Ja, jag tycker det är ganska lätt att kommentera. Då får du spela nästa gång. Ja, det kan jag göra. Det går lite snabbare också. Tack. Jag känner jag mig samma sak. Uppenbarligen öva. Vi får ganska mycket stryk. Alltså jag tror det är Cyphers fel. Ja, faktiskt. Dåligt kort, helt enkelt. Sen tror jag sig att folk täcker ganska mycket mot det just nu också. Inte minst min täcking. Nej, så är det. Jag vet inte, känner vi oss klara där? Ska vi spela något mer? Vilken fråga är det någon vi som vill köra se något specifikt? En runder match till och visa att vi kan vinna. Ja, sure. Kan vi ta en riktig lek? Inte någon riktig lek. Wizard då, kanske? Ja, jag tänker att vi tar Dumble Cipher. Ja, det är den med en levy. Här. Det är en double fork med två siffror. Ingen David. Tre strike. The good stuff. Ser bra ut. Precis, ingen David. Helt onödigt. Ja, det ser jättekul ut. Kul att Dumble började komma tillbaks. Nej, men det var ju faktiskt ute en liten stund. Den andra körde Tamin. Ja. Eller Haysbert. Jag föredrar nog i och för sig Timurgin. Men jag tror att Dumble är stark. Ja. Men Tamin är ju typ som Shaper. Så. Förstår att du tycker om det. Victor, alla vettiga människor älskar tre strike. Ja. Noll gang sign, ja. Helt riktigt. Vem kommer först då från streamen? Joina, så ska ni få spö. Eller titta när vi misslyckas fatalt med random igen. Nej, statistiskt sett så är vi typ garanterade att vinna. Skulle säga att det är typ 105% chans. Minst, tror jag. Hepp. Annars då? Haft en bra dag? Ja, nu så. Ja, förlåt. Mer och Fabian. Jag kommer på ett helvete. Åh, mer chatten. Fast Dumble är väl lite bättre mot.
Nu har Lori loggat in på en annan smurf. Han har typ 100. Titta, wildside. Perfekt. Då kommer vi vinna det här ändå. Ja, bra. Slums, gör det någonting? Nu är vi ytterst inte en typ där vi möter, men antar att det är powerchatten. Rätt bra start. En medium bara, så har vi vunnit. Ja, typ. Det kan vara ju en mid-seasons lek. Det är ju otrevligt om det ska vara så. Äsch. 2015 längre. Eller, jag har så mycket pengar inte har. Jag kan väl resta den. Yes. Hitta strike. Spel den nästa gång. Ja, det verkar vara väldigt mycket powerchatta. Han har massa pengar nu. Ja, Victor påpekar att slums kan vara nice för att bli av med chat, för att bli av med booms. Mm. Forever. Tänk om man spelar Hard Hit News. Vad är den värsta isen ni kan vara på den i? Det är Faust. Ingen. Så, Sorgsman. Liberated Cipher, som vet jag inte vad han ska göra. Så, då behöver vi inte vara rädda längre. Lite så. Ska vi kolla vad det där är, eller ska vi klicka Liberated igen? Kan det vara. Han snikar inte, eller hur? Nej. Jag tror inte att vi har tid med slams, va? Nej, inte när vi inte möter Boom. Spooned. Kommer den vara relevant? Kommer Mimic vara relevant? Det kommer den inte, va? Nej. Kommer data saker vara relevant? Nu kanske han kan snika ut däremot. Eller Jackson. Spela den, kolla båda. Kör gamble, kolla båda. Eller båda två, kolla en. Behöver typ inte mer pengar. Nej! Vi hade ju strike. Ja, jag skit samma. Men... Ja, ja. Skulle ha sprungit den andra. Ja. Oh. Du och dina dåliga idéer. Ja, då hade du sprungit rätt server på den bästa idén. Vi sa ju ja. Den ena. Sjuan var ju helt uppenbart den andra. Nej, sju är alltid den ena. Han har pengar i alla fall. Ja. Spelar du bara två medium? Ja. Dumt. Nu så. What the fuck? tre strikes. Kom igen, strike. Uh-huh. Ja, vad fan. Alltså, ska vi kolla vad den till? Nej! Måste ju kolla åttan. Spelet riktigt dåligt. Nej! Den kan du inte slänga. Ja. Saker kan vi slänga.
Men ja, en till medium hade varit bra. Chronotype hade varit nice. Ja. Den brukar alltid vara i leken när jag kör med Wallsing. Tips. Yes, medium springer den i. Ja, vi sannar upp mer. Väl. Varför det? Ja, men kolla. Jag är så dålig. Jag sa ju att jag skulle spela Rumor Mill innan. Han spelade ju Cerebral Static. Didn't see that coming, did you? Jo, det var den jag ville byta i. Den där parasitar vi nästa gång, va? Så Sifu parasit springer den i. Det är bra. Om vi inte drar en knife. Jag tror vi måste springa där, va? Nej, varför det? Kan vi inte bara gräva den dit? Sluta nu. Jag hade gjort det. Jag vet. Varken vi slänga. Den där kan vi slänga. Eller ska vi bara förlora ett klick? Nej, släng. Vi har inga wizard credits. Det kommer vara en sand sen. Vad bryter vi med? Det är jag. Levi. Ja, sant. Det är därför man inte ska ha Levi i leken, man bara trashar med den. Det är ett kort att trasha ju. Oh. Told ya. Nu kommer Leon betatest. Eller har du inte news? Ja, fan vad ledsen det skulle bli. Skulle jag konsida? Nej. Då skulle vi springa för en. Han har så jävla mycket pengar. Men han måste ju ha jättemycket agenda på handen, väl? Han har ju dragit halva leken. Och nu spelar han Friends. Jag tror han har 3 agenda på handen. Han måste ju ha det. Ja, men kolla. Han är... Jag vill ha tillbaka mina wizard credits. Titta. Eller R&D. Nej. Spundaren. Vad ska vi bryta med då? Knife dock. Eller om vi ska köpa R&D kanske. Vi måste få en agenda nu. Slängde du? Slängde knifed? Ja. Vi parasiter ju wraparound såklart. Mm-hmm. Kan ju parasiter det som är innanför wraparound. Nu skyddar han pad campaign. Det är inte värt. Nu kör vi R&D. Titta! Titta vad. Kronotyp. Oj. Om du hade knifat wraparound istället. Så hade vi inte alltid haft Sifu kvar. Ska
Ska vi bryta med alla? Ja. Eller? Chrome Type är ganska nice att ha kvar. Vi har inga pengar att installera än. Okej. Nej, vi drar en till Parasite snart. Kobra. Så att det finns något i HQ eller? Ja, vi ser hur det går. Det känns som jag har spelat fel. Ja, jättefel. Jag slösar för mycket tid på massa remote-skräp. Nej. Det var rätt. Nej. Jo. Fattar du att vi kan ha varit typ 15 kort mer R&D med medium nu? Däremot så har vi varit så jävla slösaktiga med alla resurser. Och så skårar den där. Det är ju en Samsung. Ja, i och för sig. Good. Så han installerar en ny pad. Okej, jag vet inte. Okej. Kan vi spona R&D? Vad finns det framför som kan stoppa oss? Typ ingenting. Ta tre och spona R&D. Wrap kan vara jobbig. Men vi kan bryta den. Tillräckligt, ja. Eller kanske dra ett kort. Dra ett kort, ta två och spona R&D. Eller bara dra ett kort. Jag bara drar. Okej, spela den på Archives. Och sen springer R&D kanske. Eller i för sig. Det kan vi ju efteråt. Spoon R&D. Det kan vara en 12-bud. Just det. Det skulle vara trist. Det skulle vara jättetråkigt. Då går vi för sig ner på noll. Okej, bryt inte. Ska betala med kredit? Annars dör den på spunt. Right. Nice. Två accessor också blir fint. Och vi har wizard credits. Nej. Kommer vi behöva spela Levy? Säg åt honom att trash Archangel. Att trasha Levy. Nej, jag sa att vi kommer nog behöva spela Levy i alla fall. Kanske. Eller, kanske inte. Han har bara 16 kort kvar, jag vet inte fan vad han håller på med. Nej. Not so Russian Russian. Vi må ha spelat dåligt, men vi har det gott sällskap.
Ja, jag har vidskrollat, jag kommer inte bry mig om vad som händer bort i alla fall. Nej. Det är vi. Vet jag väl. Jackson? Nej. Nej. Fuck, skulle sprungit på. Perfekt. Installera adjusted, eller? Kanske lika bra nu när vi kan. Eller dör till under R&D. Ja, den är ju rätt bra. Never mind. Kan jag nästa runda. Jag vet inte fan vad han väntar med. Han måste ju sitta med agendor. Och han har en sansan. Och han har pengar. Ja, det känns ju ganska bra ändå att han inte har skårat något. Vi har ingen press på oss direkt. Han har ju en 50 minut. Det borde ha slutat verka vid det här laget. Nu så. Nu händer det. Shit. Nix. Vi kan ju samla mer pengar i och för sig. Oj, medium. Dirty Laundry, remote för pengar. Nej, inte. Ja, just det, jag vet inte. Medium. R&D. Oh, ja. Vi springer hemma. För tre nya kort känns det helt okej. Det gör ju det. Och för nästa runda ska vi för en credit få se massa nya kort om man inte purchar eller installerar mer is. Mm. Och även med mer is så kommer vi igenom. En 4-2. En bil. Nej, bil fungerar. Tänkte du skriva? Gör det manuellt. För jag tror inte man kan klicka på. Eller jag vet inte. But don't forget next time. Ja, självklart. Som jag. Ja, jag vet. Nej! Vadå? Ta en credit. Det behöver inte ens göra. Dra massa kort och spring. Nej, inte bless green. Titta Victor, vad bra det var att vi hade tre strikes. Kommer säkert vinna på det här nu. Ja. Oh. Var det strike som vann oss?
som vann oss. Nej. Åh, vilken tant. Fan, det borde banna oss. Ja. Det var så jävla dåligt spel. Vi gjorde bra. Vi fick vinna en match i alla fall. Oh. Quality stream. Men den här matchen fick åtminstone visa upp siffror ganska mycket. Mm. Typ hur man kan gå runt wrap around som en hård counter till Faust. Yep. Ja. Ungefär så. Business annars. Du får det verka som att vi inte behövde kämpa för vår vinst. Nej, men han rushade rätt hårt när han skårade den 50 minutes och halvt på vägen också. Ja. Ah, good stuff. Ja. Jag tror att det räcker. Jag tror det, va? En känsla av att kvaliteten på spelet inte kommer gå upp. I och för sig, jag skulle kunna spela ett tag. Om du vill. Nej, jag skojar. Jag tror inte kvaliteten skulle gå upp avsevärt ändå. Men ja, tack allihopa som hängde med oss. Hoppas ni fick skratta lite åt oss i alla fall. Okej, okay, men. Ja. Ja, exakt. Så, det var våran genomgående analys av oss. som förmodligen är betydligt bättre än vad vi har gett igenom. Men uppenbarligen så täcker folk väldigt mycket mot den, så det förklarar kvällens fenomen. Typ så. Ja. Men det är en bra brytare. Och, eller konsol. Och alla kommer behöva fundera på hur de ska hantera den. Jo, så är det. Men jag tror ändå att i packet så är Aron det mer meta-ändrande kortet. Ja, förmodligen eftersom Anarki redan var dominanta. Ja, precis. Det enda siffror gör är att göra Anarki bättre på det de redan var bra på. Och de var redan, det är redan arketypen att slå, liksom. Mm. Både Tapeworm och Aron är två bra tillskott till Krim. Så mer Krim, kanske mindre CTM. Mm. Ja, Tapeworm Synk kan definitivt bra. Tror jag är i stort sett borta nu. De, ja, det... Synk hade det redan jobbigt med PowerTap-varianten, men nu med Aron så jag ser inte hur de någonsin ska kunna... Nej, och man... Resistor blev ju betydligt sämre med Sifur också. Mm. Ja, men jag tror inte att alla anarka-arketyper kommer att spela siffror. Till exempel Hatebear tror jag absolut vill fortsätta köra Obelus. Mm. Det är kul att anarka har så pass många bra konsoler. Ja, för jag kommer ihåg en tid när man tyckte att de inte hade några bra. Mm. Visserligen hade de flera av dem de har nu då också, fast man tyckte inte att de var så bra någon anledning. Turntable tog jättelång tid innan folk började spela och Grimoire hade en dipp ett tag. Ja. Nu har de massa bra. Vi får bara hoppas att de andra fraktionerna får lite konsoler. Och Currents skulle vara kul. Ja, det skulle faktiskt vara roligt om alla fick. Men ja. Som sagt, vi ska väl avrunda här nu. Mm. Men ha det bra allihopa, så hörs vi förmodligen nästa vecka. Ni får ju gärna skriva på de ställen där vi finns representerade ifall ni föredrar streams eller videos. Så försöker vi köra på det som folk vill ha. Ja, precis. Mm. Och vi hörs väl. Muntert. Ja, tack så mycket allihop. Ha det bra. Snälla, lägg på.